Förlåt med audiot i den här videon. Jag kommer se till att fixa den i nästa video. Men det är allt för mig. Nu får ni se videon. Det är allt. Hej då. Okej, vänner, nu ska jag börja med den här videon. Men jag är i alla fall tillbaks. Jag tog en paus i nästan ett år. Men jag bestämde att... jag vill bara göra en video för att entertaina er. Ja. Så, skit i det nu. Vi ska börja med videon. Det står ju här uppe. En welcome to itty bitty. Itty bitty city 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 bitty airport. Sen några uppdateringar. Jag har kört efter förr. Men jag har fortfarande en empty slott som jag kommer ta. Så vi kommer gå in i den. Okej, vi kan inte köra den. Okej, vi kör inte annat. Vänta. Okej, vi är inne på det andra spelet nu. Jag har kört det här lite förr. Jag är inte bra i det. Jag körde så här typ 5 minuter nästan. Och sen vill jag inte köra det längre, men jag tyckte jag... Ja. Men det här är typ börjartanken. Det finns två börjartankar som man kan välja mellan. Här är den sovjetunioniska BT-5. Vi ska testa dens powers och se hur bra den är. Jag ska gå och spänga lite ass istället. Det var jag som gjorde det. Vad är det? Jag ska gå och höra. Slätten. Den där sjuka. Skott rakt. Rakt in. Space. Okej, vi är tre personer. Okej, vi kommer att vinna en snygg counter. Oh my god, det är vilt. Oj, jävlar vad musik. Inget ljud. Okej, vad är de? Var är de? Ja! Det måste jag ge min noja. Min till automatik. Okej. Var är de? Jag ska slakta dem. Och också en sak som har hänt. Jag ska bara sen... bättre dator nu också. Eller ny dator. Och där är massa folk. Fick honom. Haha, noob. Noob, noob. Big noob. Och där fick honom igen. Haha, jag är rimligt honom, jävla noob. Jag sitter här, kan jag få lite hjälp? Kan jag få en extra hand eller något? Vänta. Snälla. Varför lämnar du bara mig här? Ser ni inte eller? Ser ni inte vad jag... Okej, jag måste bara... Nej, snälla hjälp mig, snälla. Okej, vad är det? Wow! Och där är en person. En person. Skjuta honom. Vänd fucking saken. Skjuta honom innan. Kommer de då? Där, någon skjuter på mig, någon skjuter på mig, någon skjuter på mig. Bam, boom, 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 bam. Där kommer den, bam, eliminate. Så jag ser det upp i det här. Nej, ska jag. Jag ser absolut snabb i det här. Och kolla hur snabb jag är. Jag bara bra. Okej, jag ska döda honom. Som spränger undan. Jag tänkte att ni ska hjälpa mig, men vi kan. That's not the joke. Oh my god, vilket jävla brown. Nu är jag fasty boy. Oh my god, de skjuter på min arsle. Ah, sluta, aj. Okej, vi kör. Vi kör igen. Det där är fusk. Aimbot alert.
Ej bot. Exakt. Fem tim. Vi fem i det. Nej, vi sex. Det är blind. Jag menar, alltså siffran sex. Nej, jag tror någon! Ska dö! Ah! Vrång, tror det där? Okej, det var mer folk. Oh, bang! Är det fucking seriös? Dö! Oh my god, vilken armor har han? Han har såhär, en fucking 100 centimeter thick heavy armor. Oh, fan! Okej, third time for charm. Okej, jag kan gå. Vi ska gå, vänta. Yeah. It's over, Anakin, I have the high ground. Look at me. I have the high ground. Boom! jag råkar spotta. Dö! Haha, noob. Wapam! Jag är inte säker på, vem fan är så jävla bra att träffa mig? Oh my god, vi två... Stor gang. Noob. Noob, big noob. Big noob. Annars till andra och sen kommer de att mig. Men hur många servrar folk har till mig? Låt mig räkna. 3, 10, 20. Oh my god! Rrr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 
skjuta rakt ens. Jag kan bara... Ah, bam! Ah! Bam! Haha, noob. Noob. Big noob. Okej, jag måste byta någon. Jag ser en missbottud. Och bam! Missa. Min aim är absolut sax. Och rappa! Hur är min aim så dåligt? Jag måste runna över bridgen. Lite crash. Dude, hur blir du på jävla bra aim? Yay, okej, jag hade också en problem. Oh my god, det var X-Game mode. Oh ja! Okej, det var en big miss. Oh, oh my god. Kan jag bara dö eller? Ja, du rinner så liv ner för min haka. Oh shit. Kacke internal. Kacke tacke. Sacke. Jag skriver kommentaren om det heter Sacke. Vänta. Kan man skjuta sig? Kan man teamkilla det där? Let me test. På den där snubben. Som åker mot. Jag kommer bara... Om man kan teamkilla det här, då är det här mitt favoritspel. Jag kommer bara direkt fel. Jag har en ännu bättre käll. Jag gillar den här källan. Den där källan. Kolla, nu har jag en AP. Och nu har jag en APHE. Brrrra. Okej, AP vill jag ha. En APA. Precis, jag tror den är snabb. Okej, jag måste testa. Inte Tesla. Testa. Och han... Jag dör sin... Nu kan man inte. Jag ser någon. Och rapam! Hur? Jag träffade en rak på hjulet! Trade... Aj! Ja, han träffade inte mig. Okej, han dör. Och så runna, runna, runna. Go, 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 go! Hörrni, jag ska bara säga att jag kommer börja uploada igen.
För ja. Nej. Jag kommer upploada igen. För jag har tagit en paus. Nu känner jag för att ladda upp videos igen. Så hoppas you like it. Så att jag kommer börja göra videos igen. Så vårt mål är nog 100 subscribers. Det är det. 100 subs. Det kommer vara en svår milestone. Jag tror det kanske kommer ta en bit innan vi når den. Så jag skulle bli väldigt glad om vi kan nå det. Så en missmottad. Fuck! Okej, jag är död. Nej, jag är inte död. Oh my god. Vänta. Vad är alla? Åh, där ser jag någon. Pam. Det var inte en person. Och där ser jag någon. Och så åka över bron. Brom, tror du mig? Du missar mig. Haha, nu. Tror du mig när jag gör den här epika sladden? Vänta, mobba mig. Mobbar, okej, jag är död. Okej, där kan jag nog avsluta videon. Tack för idag. Och sen ses vi nästa avsnitt som är nog imorgon. See you.